对。Idag ska vi dricka jävla massa bärs från Villa Väsby. Ja men kolla här, vi har lite bärs till, det är lite bärs. Villa Väsby, han klarar ju en bärs, sen spyr han. Han verkar vara veteran på det här, men ingen har sett oss. Ingen har sett oss, så vi har nästan ett helt flak bärs här då. Vi har en, vad har vi här då? Punkipa. En punkipa, vad har vi mer? Sintra Pale Ale, Sankt Erik. Oj, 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 Sankt Erik. Fortigårdsipa. Oj, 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 vad har vi mer då? Ja, det är jävla massa goda grejer. Det är öl! Det är öl! True Blonde Ale. Det ser som en, inte en öl, det ser som en läsk. Nej men vi kör en varsin här, säger vi skål, eller? Ja. Ja, nej, vi ska faktiskt inte göra det idag. Nej, vi ska inte göra det. Vi ställer oss här. Nej men på riktigt, vi ska göra något helt annat idag. Jag vet inte, jag kom på den här idén för inte alls länge sedan, bara någon timme sedan. Och den är lite smått random. Och vi ska använda oss av random.org. Det vi då tänkte göra är att vi ska använda oss av en sida som heter random.org. Vi har alltid liksom använt den här sidan i, jag vet inte, det är, alltså, hur många år som helst. Det är säkert 5-6 år tror jag. Ja. Det började i typ KS. Ja, och vi bara, alltså typ random.org alltid. Ja, och nu tror ju folk att, de som inte vet vad det är, tror att det är värsta så här coola hemsida, men egentligen är det bara en sida som genererar ett nummer, allt från 0 till mycket. Till mycket. Ja, men alltså om jag skriver in typ 1 till 5 och klickar på generate, då tar den en random siffra 1 till 5. Så det kan bli 1 2 3 4 5. Så det är beige variant av spin the wheel. Ja, av spin the wheel. Ja, jävla, det är väldigt så här old school hemsida, ja. Om det är så. Den har sett likadan ut hela tiden. Så det vi ska göra är att vi kommer, ja, men använda oss ut av den här mixen tror jag. Ja, men det är gamla godingen. Den var med i 20k calorie challenge. En riktig goding liksom. Jävlar vad den, alltså den. Den köttar. Den tar mycket. Den så gör sitt jobb helt enkelt. Så det vi då tänkte göra är att om vi ska lägga upp där så att ni förstår. Är väl att vi kommer samla, jag tänker 10 olika ingredienser. Ja. Och sen ska vi ha typ, ja men så tar vi, väljer vi typ, vi säger att ägg är nummer 1. Paprika är nummer 2 typ. Han håller på så här upp till 10 grejer. Och så klickar vi på generate. Vi ser att det blir 1, då ska vi lägga i ett ägg liksom. Och sådär. Och jag vet inte, vi har 10 olika grejer, hur många ska vara? 5 olika grejer kanske. Ja, så man genererar så här, kanske 4, så det blir 10 olika grejer ibland. Ja, exakt. Så det här kan bli gott och det kan bli inte gott. Nej. Vi har inte riktigt tänkt på vad vi ska ha för grejer, men det tror jag vi liksom väljer när vi kommer ner till Coopen. Ja, men jag tror vi kommer hitta lite roliga grejer när vi går ner. Det kanske blir mer än 10 grejer, kanske blir 15 grejer eller någonting, ja, 20, jag vet inte. Det kommer bli lite spännande och jag ska ju då dricka. Ja, Danne kan ju också. Danne är bakom kameran. Danne är bakom kameran. Innan vi börjar med, ska jag inte smaka? Ska jag smaka? Ja, men alla smakar. Alla ska smaka. Jag kan smaka för. Ja, okej, nice. Då säger jag bara att vi drar ner dit och köper lite roliga grejer. I want something fun. Vad kommer det från? Ja. Yeah, you know, I also think fun to drink, but what do you mean? What do you mean? Jag tar på mig flytväst. Okej, jag tar på mig flytvästen. Syns vi när vi kopplar, okej? Vi simmar ner. Let's coop! Första ingrediensen. Vad är det för något? Uttalare Samuel. Pysalis, eller vad? Det står Colombia. Det står Colombia. Kokain. Kokain. Var som kokain. Pysalis, tror jag. Det heter det. Pysalis. Jag aldrig, men alltså, vänta. Inte jag heller. Jag Ja, POI är psykos. Alltså ja. PHI-psykos, det blir psykos. Men tänk om jag typ är allergisk någonting. Jag nej, men vad fan. Men skitsamma, det är inte gluten, kom nu. Okay, jävla flytväst. Kalla du en stor jävla armpuff, kolla på dig. Lyssna, jag kan i alla fall simma. Sluta roast honom. En bulle eller en munk hade varit jävligt nice. Ja. Men vi har ju här. Jag var där i morse. Vad händer där? Ska inte ju. En bara, ja. Man klarar bara, alltså. Ta en till sån ifall vi vill bara kinga till det lite. Men det känns som att vi är kallt. Förutom det där. Ska inte de ha med? Nej, kan vi ta lite nyttiga grejer? Jag tänker så här. Varannan nyttig, varannan onyttig grej. Ja, men då är vi 2-1 just nu. För, alltså, ja, nyttig, nyttig. Men vi ska inte plugga alls. Ska vi blanda lite med mjölk eller vatten? Ja, men vi måste blanda lite mjölk. Ja, narkotfritt. Viktigt. Nej, vadå då? Fjärta lite. Bebisdrickan. Och kan vi ta bebis klämpåse, klämpåse. Ja, klämpåse. Klämpåse, klämpåse. Här har vi en liten rolig figur också. En liten tiger. Alltså, helt ärligt. Helt ärligt. Typ lampolja. Är du dum i huvudet? Nu kör vi den. Ja. Har ni sett piripiri? Chili? Tror jag inte, jag ska kolla om det. Här har vi den, vi hittar den. Den är till en skitsam. Hur mycket låg den på? Den här vet jag inte, men vanlig piripiri ligger på 250 000 Scoville. Det här är 51% Scoville, så det är väl 125 000. Okay, det är ändå, okay. Alltså det är starkt. Ja. Men vi kan ju dra en hål på allting hemma istället. Frågan är ju, räknas den här som något nyttigt eller onyttigt? Onyttigt.
90? Vadå? Det är ju... Det är lokal. Ja, det är lokal. Okay. Det är en Sibylle-korv. Tjena, det här låter nice. Det här är ju för... det är för kejken, ja. Exakt. Här, vi ska väl ha lite ärtsoppa, vegetarisk. Ja. Vänta, kämpa på tuben. Du känner ju att det är vidrigt... Nej, men du... Nej, Tommen. Känner du hur den känns? Alltså, ja, utan. Jag känner att den känns lite... Ja, jag känner inte. Jag handskar. Men... Nej. Ja, här. Åh, in. Hörru, flytvästen. Men sluta ställa mig så. Pannkakor, hallå. Plättar. Plättar. Vi kör plättar. Ja, men det här är ju fan... Det här är fan lätt som en plätt, va? Det är du också, sluta. Ja, alltså vi måste ju ha någonting att... Vi måste nästan ha två, tror jag. Lättmjölk, lagt, ja. Ja, två. Ja, två. Ja, vi måste ju ha någonting att blanda ut själva grejer med, så. Magnu. Det skulle vi faktiskt göra, ta. Fan, det här blir man god om! Fan, kan man bli hey. God? Vadå, ska jag äta dig, eller vadå? Ja, till alla tjejer. If you ever get sad or get hurt, let that man go. En billig pizza. Ja, det kan vara lite tung alltså, men... Jag lägger en billig pizza. Okej, vad händer med 10 grejer? Ja, men det blir en summa. Jag har havtorn, tyckte jag så kul ut. Jag vet inte, alltså, jag kan säga 90% av grejerna jag lagt i, vet inte ens vad det här är. Jag har aldrig sett det här i hela mitt liv, jag skojar inte. Vad är det här för produkt? Alltså tänk att det blir billigt. Växer det på träd? Tänk så här. Med hjärtat i Lappland. Vart fan ligger Lappland? Tänk så här. Billis. Starka grejer med plättar. Det är lätt som en plätt. Det ska vara en glass typ bara. Åh, här är ju såna här kex. Åh, jävlar vad med kex. Och de har lakrits. Sa du kex? Det heter kex. Ja. Hallå, vi får inte glömma Haliomin. Nej, och de har ju lakrits här också. Och sen kaviar. Ja. Jag känner inte det två. Kör en tipptopp. För den kan vi bara slänga in i som helhet. Och den bara, ja. Det här blir tipptopp. Fan grabbar, ni beter er som nötter. Ingen går på din skalle. Alltså, jag... Hej, lyssna. Vad säger du? Annars klipper jag dig. Jag försöker också komma på, men det är svårt så här. När jag tänker, då har ni så redan gjort det. Ingen fara, vi är klara. Vad säger man till en ledsen så här, japan? Soja, soja. Ingen fara. Fattar du inte? Nej. Och då, ska du vara på hans sida nu? Okej, okay, fuck you. All right, allihopa, vi har handlat klart nu. Den här påsen väger lite, alltså det är lite gott och blandat. Det är som en godispåse, ungefär. Ja. Sen att det är typ så här konstig, vegansk gröt och grejer. Det vet fan om det är godis, men ja, nu går vi hem och lagar, eller mixar ihop. Alltså, random.org, snälla var med oss idag. Ja. Du gick från badring till lökring. Är det Dombi? Dombi! All right, allihopa, nu har varit och handlat. Nu ska jag dra lite en hal för det, vad vi köpte. Vi har två munkar, shrubbedemdem. Vi har en billig pizza. Alpsigs konstiga havrebönor, inte havre... Havtorn. Vad är det här, Apsi? Psyk... Vi vet inte. Orangea bollar. Det matchar med jacka. Skratt, skratt. Ekologisk... vegetarisk ärtsoppa. Två lättmjölk. Laktosfritt. Antifruttmjölk. Ja, exakt. Antifruttmjölk. Bebismat. Den här är jag jävligt rädd för, faktiskt. Vad är det för smak på grejen? Fruktmix. Gröt. Puro. Men sen är det så att ett äpple, jag vet inte vad det är, ekko, det ska tydligen vara... Det är havre, äpple, päron, smoothie. Okej. Och det här var då den första grejen vi köpte och det här är jag lite rädd för. Men det här är skitgoda, testa. Nej, vi ska inte testa nu, lyssna. Det är de här som har, ni vet, alltså de som vet, de är lite kladdiga, de har det här skalet. De vet. Det är såhär sött, de är alltså jag vet testa, de är jävligt goda. Det är en frukt, de är skitgoda. Nej, jag tycker inte säkert. De är goda. Vi har mango. Let that man go. Äter man mango blir man god. Tip top glass. För det är ju alltid. Tip top. Det är lätt. Plättar. Vad var första skämtet där? Här är ju lätt som en plätt. Vi har grejen jag kan nog bara räddas för. Det är en piripiri. Vilka jävla skumma namn. Piripiri liksom. Och då har vi den sista. Vad är det för något? Det är för gissa. Ja. För gissa. Ja. För tillax som jag vissa gissa det. Ja. Det är kladdkaka. Vi köpte ingen kladdkaka. Okej. Okay. Ja, det är en bild. Nej, det är inte en bild. Ledtråd. Lite, okej. Mamma, det är ditt pålägg typ. Åh! Din baguettesåse! Baguettesallad. Och det var det. Okej, vi börjar lite lätt här då. Vad händer? Nummer ett är... Mango är nummer ett. Men berätta liksom vad planen är, så här, hur vi gör. Tanken är så här. Att vi numrerar allting. Skriver liksom 1, 2, 3 och så här. Sätter typ till exempel trean på... På bebismaten. Och sen skriver vi in alltså, totala mängd nummer. I generatorn. Ja, och så bara orgar vi. Mm, skitbra. Mjölken är så här, den kommer med oavsett. Vi kan inte blanda det utan mjölk, det går inte. Vi kan inte ha vatten liksom, man måste ha mjölk. Så den ingår liksom från grunden. Sen har vi, vad är det, 11 olika grejer va? Ja, 11 olika grejer. Nej, vänta! Ooh. Vi har en speciell grej.
Vadå, det var ju 11. Där under skynken. Har vi en till? En bash, en Sigtuna. Okej, men den här bashen, alltså den, fan om det blir det. Fast det är lika stor chans att det blir den som de andra. Så ja, en Bertil, tänk att det blir en Bertil. Det vill man inte. Jag vill inte ha någonting egentligen. Nu är det dags, ska vi dra en typ test? Nej. Alltså tror vi att alla fattar? Nej. Alla fattar. Alla förstår det. Om vi trycker på generate där, då kommer det kommer bli. Fattar om det blir så gott och sen så bara vi kör. Nej men ja, exakt. Ja, det kommer bli någonting mellan 1 och 12. Och det här är liksom, det här är 100% legit. Ni kan gå in och kolla själva random.org, gå in och kolla om ni vill. Inte sponsrat tyvärr. Den här ser skitäcklig ut, men det är bara för att den här förmodligen inte har använt sen nu gjorde 20 på. Ja, nu kör vi. Jag ska förmodligen dricka allt. Jag ska försöka och ni ska testa så let's go. Okay. Ja, men jag kör första, liksom. Okej. 3, 2, 1. Kör då. 5. Hey, munkar. Okej, okay, nice. Men vi slänger i en munk då. Ska vi ta en hel? Ska vi ta typ en halv? Alltså, nej, vi slänger bara i en munk. Vill du inte göra det flera gånger? Nej, men vadå? Det är 2 munkar. Okej, det kan ju bli 5 igen. Då blir det andra munken. Ja. Ska jag köra chokladmunken? Ja. Hej! Frågan är, om det blir den här, hur mycket av den här? Kan vi inte smaka lite på den här först? Alltså en liten tandpetsdipp och så får vi känna det, för jag tror inte den är för stark. Ja, vi gör fan. Skål. Okej, skål. Oh, ja. Jo, det här var fan starkt. Alltså jag måste bara säga, jag tål fan inte stark mat. Jag hatar. Ska vi mörda? Ska vi döda? Bam, bam. En munk, glider i där lite lätt. Nästa nummer. Är det min tur nu? Ja, nu är det din tur. Jag håller ut. Jag hoppas att tål. 3, bebismaten! Nej! Okej, okay, nu är det redan förstört typ. I med klämmisen. Det är typ det, jag aldrig, hur gör man? Bara nås med den så man kan inte öppna. Inte hela, tänk om det kommer igen. Nej, du måste bli såhär nu, zooma in så det blir såhär riktigt såhär. Ta inte hela. Inte? Nej. Nej. Eller jo, gör det, jag tar hela. Det är inte så mycket. Nej, men tänk om vi får den igen. Nej, men då tar vi nästa nummer bara. Ah, vad mycket det var. Den är softa, tänk mjölk ska på det där också. Jävlar, det tar det slut alltså. Daniel, din tur. Drop the bass. Åtta. Glassen! Det är glassen! Där har vi den, Alltså det här kommer fan bli tipptopp. Det här kommer bli väldigt tipptopp. Ja, just nu är det fan din munk, ex bebismat, ex glass. Ja. Hela, ner med hela glassen. Jag får inte smaka. Du får inte testa, nej, ner med. Men vad fan, du får inte förstöra den. Jo. Nej, men man ska ju se den så här, du vet, hela bara. Ja, vad fan Daniel. Nej. Är det sista numret nu? Ja. Åh fy fan. Gud, bärsen kommer. Jag säger så här. 3, inte 12. 1. Inte 12, inte 5. Det har vi haft, okej. Okay. Det var munk, men nej. Jag sa det. Vi skiter i det. Ja, det skiter i det. Vi skiter i det, vi kör igen. Oh my god. Dondomina. Men vad fan! 9! Billigt! Billigt! Inte hela billigt. En halv typ. Ja, vi kör typ halva. Men hallå. Vi får köra halva. Inne. Ha. Fyfan. Vad, ska vi inte mikra den? Nej. Men nej, ew. Det är för lyxigt. Ja, vadå? Ska det vara gott där? Ja. Kom hit, kolla. Kolla här. Okej, okay, nu är det lite mjölk här. Vi tog en fanny så jag ville bara så droppa. Okej, okay, skitsamma. Nu ska vi hälla i mjölk. Och ska vi vara helt ärlig, jag tänkte på det nu. Det blir bara typ onyttiga grejer. Eller? Ja, alltså den var ju... Det blev varit inget så här fräscht. Inget så här mango eller något sånt där. Liksom. Mego. Ja, det var bara onajs. Men jag är jävligt glad att det inte blev den här. Så det är chill. Och inte bärsen. Bärsen hade förstört allt. Ja. Eller till och med, nice, jag vet inte. Om jag häller i lite mjölk då. Jag vet inte hur mycket. Vi får ju typ så här. Det där räcker nog. Tänk om det är typ så här farligt att blanda vissa ämnen. Nej. Och det här är de här ämnena. Ja, jag är väl den som brukar tuta igång med det. Ja, det är du va. Det är du som kör. Tuta och kör. Tuta och kör. Let's go. Får jag hämta? Chilla. Nej. Oj. Daniel är klubbens personer jag känner och ni vet om. 3, 2, 1. Kör då. Kör. Jag är lugn. Vänta, hallå, det viktigaste. Vart ska vi hälla i det någonstans? Det var så 3 glas. Nej, vi kör bara för samma. Nej, vi kör 2 shotglas och ett redigt glas. Nej, men vi kör bara aldrig samma glas. Men Samuel är basilrädd. Men ja. Han får... Det kommer... Jag är basilskräck. Jag är basilskräck. Är glaset har jag så bra minne av. Men skitsamma, nu öppnar vi upp. Okej, okay, vem ska lukta först? Ja. Ska jag säga? Ja.
Vänta, luktar typ tacos. Luktar lite tacos. Ja, det gjorde du fan. Ej, hämta pizza. Det luktade gott. Ja, men det här är ju bra. Rakt ner i Samuels system. I Samuels system? Ja. Alltså, vi är ju bara provsmakare. Ja, nej, jag ska inte spoila något. Ja, ni får inte spoila. Va? Vad är det här? Alltså, kolla, värsta jävla pokerfacet. Ja, jag ska inte spoila något. Nej. Vill du ta en till sked? Det vet man inte. Okej, okej, Daniel, din tur. Ja, Daniel, du får inte spoila den. Oj, fan, inte pokerfacet. Men chilla, vi. Ja, Daniel, kom och Daniel på. Kom bara. In med den fort så att du håller på att droppa. I tådörren öppen. Men kör! Nej, men vad fan var det? Ja, nej, men jag tänker inte spoila någonting. Nej, men vad jobbiga ni är! What the f- Där såg vi ingenting om! Sex kusin. Upp i sviten, helle, helle. Han tycks jävla klumpig alltså. Du är klumpig. Daniel, vad fan gör du då? Ja, Daniel, vad gör du? Men det här känns som en kalorikärlek igen, alltså jag orkar inte. Absolut. Ja, nu snackar de skit om hur äcklig den var. Jag lovar. Ni får smaka först, här. Smaka. Oh, gott, droppa linsen där. Smaka. Okej, vänta. Smaka. Hallå. Smaka. Smaka. Inget, men drick! Mm. Det var typ nice. Det smakar bara bröd. Ja. Ja, det smakar bröd och det var inte gott. Alltså, nej, alltså det var ju något som var fel. Va? Det var ju typ gott. Nej, alltså vänta, lyssna nu. Om man tänker på munk, då smakar det munk. Drick den och tänk på panpizza. Och kolla om det smakar panpizza. Åh, vad vidrigt! Sen tänker jag på att den är fryst också. Ja. Tänk på bebismaten. Okej, vänta. Tänk på panpizza och drick det. Jag vill se om du kan framkalla. Ja, det går. Ska prova? Nej. Vadå? Det känner så här skinkbitarna. Vilka skinkbitar? Ja, de skinkbitarna. Okay. Alltså, det där var ju typ inte så farligt. Halva alltså, in i skinkan. Mått jättegott alltså, vad ska vi helt ärlig. Jag gillar inte det. Jag gillar inte det. Jag ska inte kunna damma det här. Nej. Jo. Ja, men drick då. Ja, drick det. Han har den bara på munnen. Han dricker inte, jag svär. Då jag drack den då. Ja, det var inte gott. Alltså. En sked var god, en sked var god. God, alltså vilket sätt det var gott. Ja. Vi håller inte här, så kör vi en till. Ja, det var inte så bra diskat, men det är skit vi. För vi ska göra en till nu. Så första numret, det är jag tror min tur. Det är fan din tur, det är bara kött alltså. Fem igen. Man ser inte ens fem. 12. Vänta, då tar vi andra munken också. Ja, för det var till 5 innan. Ja, och sen var det 12. Ja, men vad är det för jävla regler, jävla pussis? Men det var ju. Nej. Ja. Gott. Ej, fitta! Vad du ger mig där? Men vad? Vilken jävla bit! Vad gör du? Oj, ja. Jag ska bara kolla att den här var bra. Den kan ha gått ut. Vad ger mig där? Men vad fan är det här? Det låter så många då. Bästa säkerhetsställan. Nej, den är godkänd alltså. Nej, men den är bra. Nej, jag vet inte, jag måste... Men legit nu. Nej, men... Nej. Nu häller vi dig hela. Det ser ut som kiss. Lyssna. Ej, jag fick en idé. Nummer 13. 3, 2, 1. Nästa nummer är 4. Okej, nice. Eller nice, vet jag fan om det. Okej, vänta nu. Det här kommer bli så jävla tja. Det här kommer bli riktigt tja. Och så mjöl. Det här är nog ekologiska wild food liksom. Ej, vänta. Jag vill ha bilder på det. Jag vill smaka. Eller lukta. Nej, men det droppar från den. Åh, what the fuck. En kaktus. Samas konsekvens stängt på. Oj, det droppar bara. Men vi fortsätter då. Låt det droppa. Ej, what the fuck, vad gott. Är det sjögräs? Lukta. Sjögräs, lukta på dem, lukta. Vänta. Men jag trodde att det var det här och inte det där. Nu har vi fått lite juice som droppar här. Men vi, jag vet inte hur mycket ska vi ha. Inte hela. Nej, verkligen inte hela Samuel, där borde räcka, där borde nej, räcka. Nej, vad fan, det var ingenting. Va? Vet du hur äckligt det var? Ja, men det där blir nog bra tror jag. Det där blir nog bra, det tog ju typ hela. Jävlar vad gott det luktar. Det gör det. Smaka på skiten. Nej, det var inte pela. Nej, jag tänkte inte göra det. Ja, och nu näst sista numret här. Få Daniel verkligen göra det här, Daniel har varit jobbig nu alltså. Jag vill inte. Åh, i er! Vad var det? Jag vet inte. Vänta, ja, nej, men det var datorn på lite batteri. Ja, men kör då, kör. 1, 2, 3. 4. Det var sjukt. Ja, men det är bra. 1, 2, 3, 4, 5. 2. Åh! I
nej, det här kommer bli så jävla vidrig. Oh my god, oh my god. Nej, alltså jag laddar inte nu. Men, oh Jan, hur mycket ska du ha, Vilding? Oh. Och det där räcker så in i helvete. Åh, oh, vad ser ju bönorna, ärtorna? Åh, oh, vegan. Men, nej, men det där är för lite, tro mig. Oh. Hello everyone, I'm a vegan. And I like konstig grön ful. Grön ful. Ja, oh, det låter som när man gör gulaschsoppa hemma. Eller? 3, 2, 1. Safety is number one priority. Vänta, värt att nämna är att vi inte har blandat någon mjölk nu. För det var redan för vattnet. Det är då ölen som är själva väskan. Oh, maxa, maxa, maxa. Nej, nej, jag vet inte. Vi vågar inte. Maxa, maxa. Nej, nej. Ja, det här är vattnet. Maxa, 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 maxa. Oh, jävlar. Alltså jag lovar att det luktar bränt från den där. Okej. Varför blir det så lite för? Bara lite bärs, jag kan sätta min höga punk eller vad luktar det? Vadå? Jag tyckte inte det var jobbigt. Om det smakar så där så kommer jag hoppa ut ur... Det blir random.org vilken balkong när jag kommer hoppa. Nej, vadå är det? Ska vi shotta eller? Du sa vid ett glas. Men vad, aha, okej. Nej okej, vänta ett sup. Nej, Danne. Det där är inte en shot, Samuel. Nej, det ska vara en sexa. 10 years later. Nej men kolla, vi kan ta en liten bit här. Sänk det så väl. Sänk shotten. Sänk shotten. Ja men lyssna nu. Och, ja, men tänk dig, det är ingen fara shot. Det är ingen fara shot. Ja men det är fan. Nej, det kommer bli ingen fara. Det är ingen fara, det är ingen fara. Lyssna, det handlar bara om kärlek. Kärlek, man måste förmedla kärleken. Jag vill inte att du ska crackas på mina kropp. Jag kommer inte crackas på din kropp, jag kommer bara shotta som det vore ingefära. Nej, det här är ingen problem. Men jag tänker på... Okej, okay, jag kommer redan göra det nu. Tänk om jag spyr, alltså på riktigt, jag kommer spyr här. Kör. Och så mixar vi min spya och bara... Ba, ba, ba. Sväll, sitt. Du ska inte hitta hans. Sväll, kom igen. Nej, du får inte garva. Svälj! Tänk dig snor och loska. Vänta! Jag gjorde det. Nej. Men då behöver inte vi smaka allt samma. Jag ryser, jag skålar. Jag rör still nu alltså. Det här var ju något speciellt, om man ska säga. Det smakade bärsen och de här orangea bönorna. Okay. Det kvar i halsen, vänta. Jag har en idé på avslut. Jag tänker så här, om Samuel går in i det andra rummet så får jag och den här gentlemannen göra en specialare till dig. Men det kommer ju bli de här grejerna vi ska mixa nu. Hur vet du det? För vi har bara fyra grejer. Fuck you. Tänk så här, alltså vi får väl tänka det, vi får välja vad vi kan ta från kylskåpet också. Alltså bara göra någon så här. Okej, vi kör. Är du down? Ja, jag är down. Fan vad nice. Vi kör. Okej, okay, ja, hejdå. Jag går och gömmer mig, hejdå. Jag har en idé. Ett måste. Ja, och det är planta. Sopaya blad. Här har vi jävligt fina blad, okej. Okay. Jag tror det kommer bli jävligt mustigt med det här. Vi får gå vidare och kolla. Det här är jävligt små, jag tänker man kan ta lite olika kanske. Oj, jävlar, det är fan damm på de här. Det ska vara några rediga, riktigt rediga. Det här är med. Apelsinjuice. Alltså vi ska bomba med sriracha och piri piri. Hamburgerdressing. Vi har inget. Jo, där bak. Ja, titta. Åh, fy fan. Ja, men det här är bra, och sen tar vi lite på bordet. Ja, men det är bara ingenting. Okej. Vi kör här. Tabaskon då? Trippel stark? Nej, men då tar vi bara mer än de andra. Lite frön. Mm. Nacho chips. Vad har vi för ingredienser? Vi börjar lite lätt, alltså... Vi måste knäppa upp den här. Ja. Jag tror den är... Oh. Sen ska vi damma, off cam, om ni undrar vad som händer då. Då ska vi äta plätter och Nutella. Ja. Fuck vad gott. Där är det första. Baggesalladen. Fiskfond. Ja, men jävligt. Fan. Luktar det fish? Oh, fy fan. Nej, jag vet inte. Det här är liksom när man går ner på tant 58. Nej, inte ens 58, vi snackar eller 98. Eller skiten. Jävlar. Det smakar så fucking mycket sådär. Lite hamburgdressing va? Nej, han kommer inte ha det där på sin burgare imorgon, kan jag säga dig. Lite tortillas i. Alltså... Det här blir Dream McFingrar. Lite frön. För de här kommer jag aldrig krossa, så det kommer så här smaka konstigt om det är konstiga bitar. Lite... Apelsinjuice. Vi ska ju ta mango. Vi ska spara den. Nej, vi skiter i den. Apelsinjuice. Nu kommer vi till det roliga. Det är inte jättestarkt. Jo, det är fan det.
Åh, oh, satan. Kom igen, få med, hallå. Hör du, vet hur stark den är? Ja, där, kom igen. Skäms inte. Skäms inte. Att du vet, jag är typ såhär, 10 gånger mer än där. Kom igen. Såja. De här, vi måste ju fan ta varandra. Ja, smaken. Alltså jag fattar inte hur Sami inte vågar. De är goda. Jag vill ha typ 2. Du vet du inte vad det är? Det var sån här man hade förut. Inte riktigt min grej, men... En sista ingrediens. Subaya. Subaya blad. Skitbra. Vill vi inte ha någon mer? Nej. Mjölk. Jag har en halv pannpizza kvar. Mjölken är här. Jag hämtar lite andra grejer. Sambal olek. En riktigt jävla starka grejer. Jävlar. Och det här är grejen. Det här är ju frö också. Mm. Och det är alltid de som är starkast. Och sen avslutar nu med det här. Soja. Och det här är lite så här tjockare. Åh, oh, jävlar vilka tog. Ja, vi plockar undan här lite så Samuel inte riktigt vet vad det är i, så kör vi. Man får inte se när vi ska börja mixa heller. Man får se när det är kvällband då. Tackar så var jag. Samuel, lägg in lite så här Titanic-musik nu så här. Okej, klara, färdiga. Kör. Nu vi... Hämta ett glas. Samuel! Samuel! Ja, kom. Vi är klara. Oh. Hej min fucking broder, kom! Alltså jag blev inlåst på toan, det är typ såhär 20 min. Kom. Åh fy fan! Åh, det luktar ju piss! Vänta! Vad är det för färg på den där? Jag svär, Daniel har lagt typ en bajskorv där i någonting. Samuel? Vänta, ska ni säga vad det är? Nej, Samuel, ja. Nej. I dig. Vi har inte luktat någonting, det här är... Hämta ölglaset. Ja, det luktar ju starkt så in ett jävla. Fast alltså okej, såhär, inte på den, men det luktar ju något som skulle kunna serveras på typ såhär Nike News Bar. Åh, oh, shit. Är du rädd? Jag luktar igen. Du vill ha en shot igen eller? Nej, det vill jag inte. Jag måste ha en shot. Han vill ha en cocktail. Åh nej, alltså han vill fan. Ni får säga efteråt vad det är i den, okej? Okay? Men jag vet att det är en stark grej, det känner jag ju. Om jag ens kommer ihåg att vi hade... Förstår ni? Men fan vad sig! Åh! Vänta, papper. Alltså okej, okay, ni vet att jag tålar inte så här jättestark mat. Eller tålar man såhär, jag gillar fan inte stark mat. Nej. Okay. Är det inte för stark eller? Det är inte en fråga om att gilla eller... Ja, nu vet jag det. Alltså det är inte en fråga om att gilla så, eller... Så plåter här, för jag kan behöva klinga lite där. Ja, men den är... Jag får det för näsan va? Nej. F*** you. Snorlåska. Jag är på riktigt rädd nu. Jag på kör det. Det är ju inget som inte serveras i ett kök. Subaya blad. Gör det. Vad var det? Ja, listan är lång. Soja, hamburgardressing, både tabasco och sriracha och en sån skitstark chilifrö. Subaya-planta tog upp. Nej. Åh fy fan, jag bara lägger hur du inte ser här. Celebration. Fort det kom in i munnen, jag kände så här små pluppar typ. Frön. Var det frön? Ja, alltså grejen såhär, vi hade lite olika frön. Vi hade både lin och frön. Sån här. Jag trodde du skulle ta det vi handlade. Jaha, nej. Vafan. Vi hade... Sambal olek. Den här. Chilifröblandning. Ja. Vi hade så här fiskfondsås, vi hade den här sojan. Vi hade den här. Nej. Jo, här. Fiskfond hade vi. Och så piripirin. Vi hade baguettesalladen och vi hade hamburgardressingen. Ja, bra att det kom till användning i alla fall. Ja, så fort det kom in i munnen så bara vart som ett lock i halsen. Alltså det hade aldrig gått. Alltså du flög ut i munnen av sig själv, jag lovar. Det var inte, alltså förlåt. Alltså, det... Varför köpte vi inte så här sill på burk och grejer? Det är fan, vi hade ju... Ja, men sluta. Alltså jag hatar sill. Alltså jag hatar sill. All right, Europa. Jag kommer aldrig... Nej, alltså jag tänkte dricka när andra vi gjorde. Jag kommer inte göra det. Nej, alltså fy... Är du säker? Jag är jävligt säker, jag är fett säker. Tack för att ni kollade på videon, om det var en liknande video. Eller vet du vad de borde kommentera? De borde kommentera grejer vi ska blanda i nästa. Ja. Oh. Kommentera konstiga grejer vi kan blanda till kanske en till sån här video. Jag vet inte. Åh, fy fan. Jag vet inte om det här var rip-off från någon annan youtuber nu när vi mixar. Jag vet att...
en honorable mention. RMM gjorde ju något sånt där på sistone. När de skulle försöka göra något riktigt gott. Men jag vet inte, ja, det var ingenting vi tänkte på. Skitsamma, vad fan spelar för? Man måste alltid säga någon annan. Hur måste man credda och grejer? Vet du vad, jag skiter i, jag gör det ändå. Jag bryr mig inte ett jäkla drag. Ja, men det var ändå kul. Typ. Du är youtuber. Aha. Och influencer. Händer det ordet en gång till, jag kastar. Glöm inte att lämna en like. Prenumerera, alltså vi nu vilar ditt 1000 subs ifrån 200k. Och vid 200k vet jag fortfarande inte vad som händer. Glöm inte att följa Instagram och allt det där. Sampe V2 Samuel. Från dig. Spela dator och lever i dina scener. Bland du grillar bara på VB. Okay. Hejdå! Jimmy. Hejdå! Sparkrava! Hej då! Nu ska vi dricka öl! Spark i röva! Spark i röva! Spark i röva! Spark i röva! Hej då!